Fortuna. I have a lot thing to do, please. Skit på det, rackars ballongförsäljare. What does he say? He said, skit på dig. Yeah, what does it mean? It means, have a nice day. Ah, fine. Skit på dig to you too. Skit på dig. Skit på dig. Skit på dig. Skit på dig. Sorry, si pote. I am lost. I need to information. Where are they? The boat. Boat? The boat. Boots. Boots. Big boots. Nej, du, vi har inga stövlar, men försök med skoaffär nere i byn du. Du går rakt ner för backen och så går du förbi hagen. Och så fortsätter du lite vänster. Boots in the water. Regnstövlar. Racing. In the canal, gota. Ska jag byta kanal? Canal. Okej. Okay. Canal. No. What are you doing? The canal. The got... that is my son. My son. Brumbi. Get po. I need this. Get po. Nej, fejsa ju, vänder.